Vi skulle gå in bort från Ormsälonde, det avdräkt vi nu golle honde. De som blev av bocket, de började gråt när Isak startade sin motorbåt. Torra stikke borove ute båten, och Isak sitter tanne före låten. För drakk och vattne och brev, och över båten har vi bontalklä. Me pagesime Vormsilt paadiga. Meid oli kokku 8 hinge. Üks meist alles väeti rinnalaps. Kui paat lahkus, valati pisaraid, vaikivaid. Mu armsad, jäägi Jumalaga. Det var en troligt häskarna vita, det koilde finko vind ihlan bita. Snart tog vi ochlåse och på släp, deras båt var ihlan och motorn skräp. Men mitt i nåttet blaj stormen starka, han blaj så stark, en bordarna knarka. Då vakna kelgarna och börja svi. Häck gjorde allt bortåt klocka 3. Det som vi kärte som vattnet spruta, så splain och trossen lite mässla blöta. För det rätt som det var så slicke nå, och ochlåse ropa hallå, hallå. Först märkte vi ändå kät bara oppa, men ettors härd vi som ochlåse ropa. Vi vänta åt och ropa deras rop, och så var lina åter det hop. Och motorn gick hejle tid som klocka, som han var van att milla tibe åt tjocka. Och mitt upp på havet kom en borbebåt, men tajket om oss för taj har bråt. Men en annan båt som var från Norrbe, han gjorde en så som han från Borbe. Det han fick fast och skräddan dra med oss, men han klarade sig terpa utan tross. Seal oli veel üks paat, väike ja vana, mootorgisant sel raskel teel, mis pakub hingedele kõike muud kui lõbu või rõõmu. Ei küsita, kas on ehk abi vaja. Võtsime paadi küsimata koos oma saatuse kaaslastega sappa. Oli öö, kui merel algas torm. Paadi lauad ägasid marus, otse kui ähvardaks katkeda. Kõik naised ärkasid, oksendasid kella 3-ni. Veepritsides sõitsime marus edasi. Me ei kuulnud tormirajus maha jäänud paadirahva hüüdeid ega märganud katkenud köit. Kusagilt kauguses ent aimasime siiski kaugenevat hüüdu ja pöörasime tagasi. Keset laia merd möödus meist paat. Nad olid Borbist ja teinegi Norbist, kes otsustas jääda meie lähedale.